Hej och välkomna till Sundhult. Veckans film kommer att handla om förvaring. Det blir en del grejer som man vill ha lättillgängliga. I det här fallet bandsågverket, men överallt egentligen där man håller på och jobbar. Vi har ju tittat på hur vi ska förvara de här grejerna. Och det vi har fastnat för nu är att använda sig av en metod som heter French Cleat. Den här metoden, den bygger på att man har på väggen så kallade väggklit, wallklit eller lister som har en vinkel sågad och som du sedan hänger olika prylar på. Så du har motsvarande vinkel på prylarna som du hänger på väggen. Och när den då hängs på väggen så passar den in. Och det blir ruskigt starkt. Och dessutom så är det ju lätt att flytta om man inte riktigt har bestämt sig hur man vill ha grejerna. Eller det kommer nya saker och det passar bättre att man hänger det på något annat ställe. I det här fallet är detta vår laddare för batterisågen. Och den har vi inte riktigt bestämt oss för vad vi tror att den är bäst. Vi använder ju sågen. Både kanske här vid bandsågverket, men framförallt i skogen också. Och då vill man ha den lättillgänglig när man kommer utifrån. Om man ser till vad som är viktigt när man gör såna här French cleat, så är det dels vilket material man använder. Det går bra att använda sån här plywood. Den är ju väldigt stark för att den går åt olika håll varje lager. Och det gör ju att den inte riskerar att bryta sönder här när det blir tyngd på den. Du kan även använda dig av rent trä. Men då blir det väldigt noga hur du sätter årsringarna i förhållande till vinkeln. Så du inte bryter loss bitar ifrån årsringarna. Då. Det som också spelar roll, det är då vad du har för tjocklek på materialet. Vi har valt 15 mm plywood här. Det är vad man rekommenderar som minimum om man vill kunna ha lite tyngre grejer. Och även den tjockleken som är bra för väggen. För det är de svaga punkterna i det här, förutom själva vinkeln och att det bryter här, så är det skruvarna som de här listerna sitter fast med. Och även själva väggen såklart. Nu är ju detta en temporär vägg i vår träverkstad. Vi håller ju på och testar oss fram lite hur vi vill ha det. Så vi har bara ett antal reglar här bakom. Och sen har vi bara en presenning nu som en temporär vägg till resten av byggnaden. Men då satte vi upp en plywood här. Och det är ju möjligt att vi sen tar den här och flyttar den någon helt annanstans. Vi gillar ju det här att testa oss fram, vad som blir bra. Man har sällan facit på en gång. Det är lite svårt att hantera såna här stora skivor i bordsågen. Men det vi gjorde var att vi satte den på max och tog av en så bred bit som möjligt. Men som ändå blir lätt att hantera och skiva ut såna här smalare lister ifrån. För att få så lite spill som möjligt så tog jag sedan den här skivan och kollade om det skulle stämma att bara ta och halvera och se om vi fick en lagom bred list. Då. Det här var det inte så himla viktigt exakt vad det blev för bredd.
runt 6, 7, 8 centimeter var vad vi tänkte oss för de här väggklitarna då. Och det visade sig att det funkade ganska bra, så då slapp vi få en massa spill trots att vi bara egentligen sågade på måfå den första biten för att få en mer lätthanterlig skiva. Men lite klurigt kan det ju bli när man ska tänka efter vad som händer egentligen när du sågar på sniskan och räkna ut var någonstans du ska lägga snittet. Här har jag ritat. Det var ju där i mitten jag skulle såga. Men jag sågade ju, jag tänkte ju fel. Jag tänkte att denna skulle vara 7,5, men det ska den ju inte. För det är ju mitten som skulle vara på 7,5. Så då har jag mätt här nu att jag ska flytta den 7,5 millimeter. Då kommer vi hamna på 75. Släpper vi där. Där har jag flyttat den 1,5 mm. Då ska jag flytta den 6 till. Där har jag flyttat 5 till. Där har jag flyttat den 7,5 mm. Då borde det vara rätt där. Då låser vi och så testar jag igen. Och ser om det blir rätt den här gången. Vi kör igång dammsugan först bara som tar hand om spånet. Då ska vi se om det blev bättre. Nu är det 7,5 där. Och vi har... Jag skulle flytta den... Nu blev det 7,5 här. Men nu glömde jag väl räkna med vad snittet tog. Kan det vara så? Så kan det vara. Jag ska flytta den ytterligare 2 millimeter. Eller 2,5 så vi även får med snittet. Då blir det så där. Snittet blir ju bortemot 5 nu. När den ligger på sniskan. Thank you.
vi se. Jag har de två första. Och Christian, han sa att han ville ha 8. Och det är vad det blev faktiskt. Men jag skulle ju behöva höja. Det gick knappt igenom. Så jag skulle behöva höja klingan lite. Det jag grunnar på är ju om det då förändrar måttet. Så där. Och sen kollar vi nu med den här som vi har rätt tjocklek på. Kommer det stämma då? Känns ju så. Nästa steg nu, det är att vi inte ska ha den här så vass. Utan vi ska ta av den lite bara. Och då, det gör dels att man inte skär sig. Men även när du sätter ihop de två stycken. Då kommer den åka ner lite och klämmas in mot väggen. Så att den inte trillar av lika lätt. Och även att det kan få plats med lite sågspån eller så. Det är ju en träverkstad den ska vara i. Och då kommer det få plats lite sågspån längst ner. Om båda två är lite avkapade. Den här klingan får vi ju sätta i 90 grader igen. Så om den är så någonting. Ja, det är mer än väl. Den ska vara soffa så du kan göra så. Är den lika hög som den kanten där så kommer du alltid få upp den. Och sen är det förmodligen lite enklare att den är lite mer. Det är ju precis 8,7,9. Jag vet. Det var ju det jag sa att den blev 8 exakt. Ja, men efter avfasning. Ja, sen tog jag ju bort den i livet. Då kan det vara liksom 10 emellan. Ja, precis. Men det är allra lättaste att göra två klossar som är raka. Som är 10. Ja, det allra enklaste även om du tar en kloss här så och så sätter du en ovan. Ems. Det enklaste är väl om du gör en kloss som kan åka ner där. Hur får du bort den sen? Det får man inte. Nej.
För de här olika grejerna som man sen hänger på väggen, där får man ju utlopp för sin kreativitet och försöka hitta den bästa lösningen på hur man ska utforma dem. Det man får tänka på, det är ju att det är bra att ha stöd i nederkant och inte bara ha stöd här uppe. Är det en mindre pryl som de här hörselskydden, då har vi bara låtit den gå ner en liten bit här. Den behöver inte ha stöd utav flera. Medan den här har fått stöd ända ner till nästa list. Här tänkte vi lite fel. Så den fick inte något stöd alls. Och då blir den inte lika stadig. Det gjorde inte så mycket för ett par skyddsglasögon. Så det är ju bra att testa de här grejerna på lite lättare saker. Här har vi istället valt att sätta bara en stödkloss i nederkant. Så sitter den riktigt stadigt. Det som är trevligt här är ju att man får användning för alla de där spillbitarna som man har sparat och inte eldat upp på en gång. Här hade vi en liten bit kvar som vi gjorde en hållare för den här. Här på baksidan så gör det ju ingenting om man använder de där bitarna som blev lite tokigt i början. Här är det jag som har tabbat mig lite när jag sågade. Men det har ju ingenting med funktionen att göra här på baksidan. Den sitter jättebra som den gör. Jag måste säga att jag tycker det här blir ruskigt bra. Vi ska bara få till ännu flera hållare till våra olika prylar. Och det kommer nog bli en och annan French klitvägg här på gården på andra ställen också. Det får ni väl se om ni prenumererar på kanalen och följer framöver arbetet. Men nu så säger jag hej hej från Sundhult.